Jag tycker du är en stor, fet jävla fitta, Anis. Om hatet fortsätter på mina sidor så kommer mitt skivbolag, oavsett vad jag säger imorgon, skicka in en stämningsansökan mot den här personen. 75 000, brorsan. Var ju du som skulle köpa vår kanal för 100 000 emot att vi la ner något och skulle lägga upp något om dig. Det här är samma person som ljuger om att hans barn har fått hot att man ska sluta. Jag har fått så mycket hat. Jag har fått över 1000 dödshot på min kanal. Jag har roastat människor. Men när jag har roastat så har jag roastat någonting. Så som ni kanske har sett så har det engelska communityt haft en liten boxningstrend, om man säger så. Engelska community, då menar jag de som talar engelska, inte bara de som är från England. Och de har haft en liten trend när de... Bruh, look at this dude. Och som liknande med Distracts så har vi efter en viss tid härmat den här trenden då. Eftersom Distracts var populärt i sommaren 2017 så började vi med det i någon gång på hösten där. Så brukar det vara med mycket trender i YouTube-Sverige. Och detta tycker jag att vi ska ändra på nu, eftersom att boxning, det kan ju alla göra liksom. Man behöver inte vara bra på det för att göra det och så vidare liksom. Man behöver inte vara bra på att göra diss-tracks heller. Det här är ett väldigt bra exempel på det. Jag gjorde din slita kanal utan mig och ingen du vet hur du ska. Men så mitt förslag är i den här videon är att jag vill sjukt gärna se svenska YouTubers i en ring stå med boxningshandskar och boxa varandra i ansiktet. Fattar ni hur kul det hade varit? Så jag har gjort en liten lista, bara för kul så här, en liten lista på folk som jag tycker borde ha en fight. Och ni får gärna kommentera folk som ni tycker borde ha en fight i svenska YouTube-communityt. Det kan liksom vara vem som helst, att, ja. Den första som verkligen fick den här idén att gå igång, det var faktiskt Sampe och Ben. Jag vet att de kommer kolla på den, jag vet att Sampe kommer kolla på den här videon, för han är ett väldigt stort fan av mig. Men de två tränar nu och den som, de har någon tävling om den som gainar mest typ eller något sånt där. Det är precis som att träna inför en boxningsmatch, bara att de inte tränar för boxning. Men tänk vad nice, istället för att träna vem som är starkast så tar de en match. Alltså jag bara ser det framför mig såhär, istället för att de tar den som är starkast så tar de den som boxar bäst. Så till exempel så har vi en arena kanske på svenska communityt, hur stort är det? Typ 1 miljon pers. Och typ kanske 100 pers skulle komma typ. Så nej, men om vi säger att det kom 1000 pers till match, det tror jag att de skulle kunna dra in. Tänk att man står på en liten, alla står runt en ring så, och så där inne står två YouTubers och fightas, och så är det Sampe och Ben. Tänk vad sjukt. Kommentera om det var en bra idé. Så olikt Sampe och Ben, som inte har någon beef utan de bara liksom så här. Den som gainar mest eller vad fan de håller på med. Så en så jävla rolig match. Alltså jag har väldigt mycket så här. Jag är väldigt exalterad i rösten. Men det är för att det är så jävla, alltså jag får så här stora tankar bara, tänk vad sjukt om det hände. Tänk Anis mot Anjo. Alltså helt ärligt, båda skulle jag tänka mig är i samma viktklass. Och de har ju ändå haft lite beef, så det blir liksom så här väldigt mycket trash talk innan. De kanske har lite så här beef och det blir så jävla nice. Men tänk vad sjukt att se de två fightas. Det är precis som Keemstar mot Scarce i engelska community. Det är så här, två lite större personer fightas i en ring om YouTube-drama. Det är så sjukt guld. Och sen har jag en liten som jag skulle tänka mig många är intresserade av att veta. För Krillo och Jacke, de tränar alltid hela tiden, men man vet aldrig, man har alltid undrat vem är starkast av Krillo och Jacke. Jacke ser mycket större ut. Jag vet inte vem som är mer stark och du vet så här. Det är den du vet, alltså så. Alltså, jag svär på gud alltså. Nej, men man skulle vilja se Krille lite längre, lite mer reach som man brukar säga. Och Jacke lite kortare, jag tror han är kortare. Tänk dem slåss i en ring, de är bra. Och sen en annan som involverar Anis, det är Anis mot Clueless. Nu har jag sett det här beefet som Anis och Clueless har just nu, och jag tycker att det är väldigt patetiskt. Så jag tycker att de borde ta sig i kragen, eller ta varandra i kragen och ställa sig i en boxningsring och dra. Alltså tänk så här. Jag är Anis och det här är Clueless.
Nej, men det har också varit en väldigt intressant match enligt mig. Men den matchen som jag tror hade dragit, jag tror helt ärligt den skulle kunna dra över 1000 pers. Jag vet inte hur mycket Jocke drar på sina konserter, men jag tror den skulle kunna dra lika mycket som hans konserter. Kanske inte. Nej, de drar typ 20k. Men i alla fall, nu sa jag, nu exposerar jag lite här, men som jag inte har något emot någon av personerna, men tänk båda två fighta i en fight. De har ändå haft beef och de har ändå liksom haft YouTube-drama, om man säger så. Och jag vet att ni där ute, ni vill se en sån boxningsmatch. Och jag sätter ingen press på de här att de ska ha en fight, men ni borde ha en fight. Alltså helt ärligt, tänk Jockeboy, världen, eller Joakim Lundell, Sveriges största YouTuber mot Ben, nästan världens största YouTuber, eller världens största, vad fan snackar jag om? Tänk Ben mot Clueless, eller vad fan, alltså tänk Ben mot Jocke i en boxningsmatch. Jag vet, Jocke är inte lika mycket träningsfreak som Ben och så vidare, men jag tror att han skulle kunna göra en transformation och bli stark som in i helvete. Och men om de hade hamnat i en liknande viktklass och så hade de mött varandra i en boxningsmatch, det hade varit så sjukt. Och jag vet att ni vill se det där ute, så kommentera där nere om ni ser det. Sen så vill inte jag vara liksom en pussy, eller nej, jag kan inte säga sådana ord på YouTube. Sen vill inte jag vara en jag vill inte vara P-ordet här på YouTube och liksom säga att massa andra personer ska fighta. Utan ni, jag är öppen för förslag. Ni får gärna ge mig förslag så kan jag fighta någon som ni vill att jag ska fighta, helt enkelt. Vem som helst på YouTube, ni kan säga det. Och jag kommer inte acceptera om det är... Ni får helt enkelt lämna förslag nere i kommentarsfältet om ni vill. Men jag gjorde bara den här videon för att jag kom på den här idén. Och jag tänkte det hade varit så sjukt roligt. Helt ärligt nu, det hade varit jävligt nice. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att checka in andra videos här från mig. Ni vet, jag har andra videos på min kanal som ni kan klicka på. Det är inte så många som har klickat på dem det senaste, så jag hade uppskattat om ni hade gjort det. Jag fyller ändå år idag, så att det hade varit väldigt kul om jag hade fått lite visningar för en gångs skull. Men ja, ha det gött. But can you do this?